Jag heter Peter Andersson och jag blev klar socionom 2011. Och efter det så har jag främst jobbat med olika former av behandling i socialtjänsten, i kriminalvården. Jag jobbar mycket med relationsvåld. Och de senaste 5 åren så har jag forskat. Jag började forska 2016 och disputerade nu här tidigare i år på en avhandling om våld inom ungdomsvården. Jag heter Angelica Forsell och jag tog precis socionomexamen nu i januari 2021. Och sen dess har jag läst lite extra kurser och sen så har jag även jobbat på socialtjänsten i Malmö. Jag heter Ulla Pettersson och jag blev socionom 1962. Så jag hade efter socionomexamen 5 år praktik kan man säga. Och sen sökte jag en tjänst på socialhögskolan. Sen drogs jag in i forskarutbildningen på sociologen och disputerade 1978. Ja, men utbildningen har betytt väldigt mycket tror jag och också kanske svårt att exakt sätta fingret på vad, men innan jag började läsa till socionom så hade jag ett stort samhällsengagemang och kunde väl kanske inte riktigt kanalisera ut det. Men socionomutbildningen blev verkligen ett sätt för mig att få nya ord, begrepp för någonting som jag redan på ett sätt var i tidigare, tror jag. Utbildningen betydde väldigt, väldigt mycket för mig. Jag visste redan från början i gymnasiet att jag ville bli socionom och ville studera det. Så jag kollade upp redan lite innan vad det skulle innebära och vad man läste och så. Men sen så blev jag ändå väldigt förvånad över hur mycket det fanns och hur mångfacetterad den var och alla olika delar. Jag hade till exempel hört att juridiken skulle vara supersvår. Det hade alla sagt innan. Men den var inte det, utan det var väldigt, väldigt spännande. Och sen massa andra små grejer, skriva C-uppsats var en jättestor grej och att lära sig samtalsmetodik har jag haft jättemycket användning för. Det var en termin jag tänkte nu ska jag plugga, men nu använder jag det verkligen i min yrkesroll och det känns väldigt bra. Ja, den betydde att jag blev väldigt intresserad av att fortsätta att utbilda mig. Ja. Det måste jag säga. Så att jag fortsatte på universitetet och tog en filkhand och jag åkte till Amerika och tog en mastersexamen. Men jag ägnade mig väldigt mycket åt teoretiska frågor och ett övergripande perspektiv, inte bara klientarbetet utan till exempel vad beslutsfattarna, politiker och tjänstemän tyckte om den nya lagen till exempel. Och min avhandling handlar om medbestämmandet inom socialtjänsten. Och nu skulle klienterna få mer att säga till om och det tyckte jag var väldigt bra. En viktig uppgift som jag tänker att jag har nu som forskare, det är den här tredje uppgiften som man brukar tala om. Att faktiskt nå ut till en bred allmänhet med forskningen och det kan man göra på olika sätt. Skriva, debattera, skriva texter, föreläsa. Så det ser jag som en väldigt viktig uppgift som jag har som forskare nu, att bidra till fältet och dela med mig av min kunskap. Det känns väldigt viktigt för mig i min yrkesroll som socionom att jag känner att jag kan göra skillnad och att den är uppskattad. Och att man fyller en väldigt viktig samhällsfunktion tycker jag, att vara den personen som ändå möter de personer som behöver extra stöd. Och att få vara den, det känns väldigt, väldigt givande. Men min viktigaste uppgift har ju varit egentligen forskning och skrivit böcker och sådär. Jag tycker det är viktigt att man uppfattar klienterna
som vanliga människor och inte bara som avvikare. Det stämde med min världsbild att det är viktigt med etik.